Hej allesammans. Jag tänkte bara, förlåt för att det kommer låta en massa just nu. Men det är så att jag håller på och städar. Det är så här att jag funderar på om jag ska starta en ny kanal där den heter Familjen Enbom Årstad. Eftersom att det här är min familj. Det här kommer att handla om. Det blir väldigt mycket så här renoveringar. För som ni ser, det är ett väldigt gammalt hus jag äger. Eftersom att det är i. Mina föräldrar har bott här och nu bor jag här och jag ska renovera en massa. Jag ska göra om, för som ni ser så är det så här min mamma har väl haft det. Ursäkta för röran, men jag håller på och städar. Det är så nu när man har en som är snart fyller 2 år, eller snart och snart, han är 1,5. Vill ni att jag ska starta en ny kanal med min familj så att ni får se hur våran vardag ser ut? Men då behöver jag eran hjälp. Eran hjälp. Jag behöver en ny redigeringsapp. Som inte får kosta för allt för mycket. Spelar ingen roll om det är på data eller mobil eller någonting. Men jag ska ändå skaffa en ny kamera, för jag vet inte vart den är. Och ni får liksom se hur vi har det. Det är min man, mitt barn och det blir liksom samtidigt våran hund som löper just nu. Som ni får se. En hel del. Ni får se. Alltså, ni får bestämma vad ni vill se. För det skulle vara jättekul. Om ni satt faktiskt ner och skrev någonting. Vad jag ska hitta på. Och det här blir ingen sån här att jag redigerar den här videon. För. Jag vill säga det bara rakt ut till er att hur vill ni ha det? Ska jag skaffa en familjekanal? Ska jag, vad heter det? Vad ska jag göra? Ska jag starta en familjekanal där alla vi är med? Husrenovering. Ja, följa med våran vardag. Liksom, och läkarbesök, sjukhusbesök. För det är en del just nu. För sonen är mjölkallergiker. Och det blir en massa saker framöver. Blir det. Så att ni får jättegärna skriva vad ni vill se för någonting. Och det skulle vara jättekul faktiskt att ni faktiskt satt ner och skrev någonting som ni vill se på våran kanal. Men jag funderar på att starta en ny kanal. Eller om ni vill ha den här kanalen. Så ni får jättegärna skriva. Ni kan även liksom skriva på Instagram till mig. För där ser ni
allt jag lägger ut på allt som jag gör. Det är liksom en öppen Instagram för alla följare, allting. Alla som vill se min vardag som en ung mamma med ett hus att ta hand om. Ja. Samtidigt så är jag arbetslös också. Men om jag får det här att funka så blir det här mitt arbete. Visst, det kommer ta ett tag, men ni får jättegärna preppa mig hela tiden att jag inte ska sluta, eller att ni skriver vad ni vill se för någonting under dagarna. Och där. Så det skulle vara extremt kul för alla oss att visa er hur vi lever. För det skulle vara jättekul. Liksom att ni får följa med i våran dag. Så ni får jättegärna ta er tid. Gå in på min Instagram. Eller skriv här på YouTube till mig. Eller skriv vad ni än tycker. Om inte du prenumererar på mig, gör det på den andra kanalen. Om ni tycker det. För det skulle vara extremt tacksamt om ni följer mig. För att jag tycker om det här. Det är kul. Och det blir annat att tänka på. Ta er tid.